Hej och välkomna. I dessa tider så har man ju faktiskt ledigt de flesta, och då tycker jag att ni ska passa på att läsa om kärlek, för det är ju så häftigt. Och det finns ju väldigt många olika kärleksromaner, men jag har tagit två bra experter här som ska hjälpa till och tipsa om några av de bästa, i alla fall deras favoriter. Marie Lundström, välkommen hit. Tack. Som har ett underbart radioprogram som jag lyssnar ofta till, Lundströms bokradio. I P1, ja. I P1 får man säga också, lite reklam. Vi får in det här också. Och så Åsa Bäckman som jag alltid läser i DN, som är på kulturredaktionen. Biträdande kulturchef. Det är väl bara att dra igång. Jag har bett er ta med några favoriter. Vill du börja? Ja, jag börjar i den här lite svåra änden, kärlek. Ja. Det som är då efter personer och den stora omvälvande, den här förälskelseperioden, som på ett sätt egentligen rätt lätt. Sen kommer den stora utmaningen, kärnfamiljen, det långa förhållandet. Ja. Och då kan det vara att man sitter med en man som det är inte så kul alla dagar. Nej, precis. Som känner sig onödig, som det står i första meningen här. I den här boken som jag har med mig, Pappan och havet, Tove Jansson. I år är det 100 år sedan hon föddes, Tove Jansson. Vi har faktiskt också en fin bild här på Tove Jansson. Ja, det här, då, alltså det är pappan som är helt enkelt, han har något av en livskris får man säga. Och de drar ut den här ön. Och han är lite opraktisk pappa ju, men han vill ändå ta befälet och känna sig nödvändig och stå för familjens försörjning, fast han inte klarar av det. Och det som är fint och det som handlar om kärlek i det här tror jag är att mamman ställer upp. Ja, men du, om jag får stoppa dig lite där, för vi har två av mina medarbetare i huset har läst in en stripp som är hämtad, ska vi säga, ur den här boken som är en, tror jag, en slags jubileumsbok, Tove Janssons samlande serier, Mumin. Och ni ska få höra, och så får du fortsätta, för det är en illustration av det du berättar. De annonserar efter en fyrvaktare. De annonserar efter en fyrvaktare. Ja, älskling. Än sen då? Ja, men du vet ju att jag alltid har haft en romantisk längtan efter att vakta en fyr. Men varför skulle vi flytta till en fyr när vi redan bor i ett torn? Jag vill skriva en bok om havet. Nå, men du ser ju havet lika bra härifrån. Ja, från en veranda. Du förstår mig inte. Nej, älskling. Men jag kommer kanske att bli en bra fyrvaktarfru. Ja, du ser. Och det är så tålmodig. Ja, och samtidigt handlar det då, om man läser den här nu som vuxen, det är som så roligt att när man läser om Tove Janssons böcker så märker man att man själv förändras. Och då handlar det mer om, ja, men hur mycket ska man då i kärleken ställa upp, gå med, fara ut på öar, göra om sig. Var börjar och slutar vilken kärleken? Vilken makt ska man ge till en av parterna, i det här fallet med min pappan? Ja, och för henne då mamman, hon vantrivs på ön, och det går så långt att hon börjar nästan gå in i en psykosliknande tillstånd. Hon målar upp sitt hem i Mumindalen på en vägg där och börjar, men stannar fortfarande kvar för att pappan vill ju det här. Och pappa måste ju må bra och vara på gott humör. Och hon går nästan in i den här målningen helt och hållet innan de faktiskt börjar vända och bli en familj igen. Och barnen blir ju starkt påverkade också. Han får väldigt stort utrymme faktiskt, den här pappan. Ja, men det handlar väldigt mycket om att hur läser man av varandra när man känner varandra väldigt väl. Och vad är då kärlek? Och när börjar den bli masochism och lidande och martyr och offer? Så kan man säga att hon visar ju stor kärlek genom ändå att försöka förstå och liksom sådär, samverka. Ja, härligt. Det är egentligen en vuxenbok, va? Jag tycker nog det. Alltså, det är spännande att läsa om den och se vad har hänt med mig och kärleken sen jag läste den sist. Åsa, du har valt en roman som faktiskt just nu går i ditt program. För jag stod och lyssnade häromdagen. Det är Håkan Nesser och Farnaz Arbabi. Som läser Älskaren, som ju är så häftig. Det här Marguerite Duras bok. Och om man nu då som Marie här nu tror att, liksom att, att passionen är lätt, så kan man faktiskt läsa den här, för då kommer man på lite andra tankar. Grejen är att den här är precis, den kom 84.
Margit Duras skriver här en kärleksroman och där det finns i början en sorts emblematisk scen som alla kommer ihåg som har läst den. Och det är när huvudpersonen som är väldigt lik Duras själv står på, hon är 15 år, vi befinner oss i Indokina, hon står på en båt som går över Mekongfloden, hon har en herrhatt på sig och bakom henne på den här båten så står en limousin med en kinesisk man i. Och det här är liksom startskottet på ett, alltså, på ett svart, starkt, nästan kristalliskt passionsdrama. Mm. Och just den här händelsen som är verklig, den har Duras skrivit om tidigare. Det finns en bok som heter En fördämning mot Stillahavet. Där flickan också har ett förhållande med en asiatisk man. Och det är en väldigt självbiografisk bok för att Duras levde själv i som en nästan pakt med sin mamma och sin bror i Indokina. Men i den boken då lever hennes mamma i verkligheten så hon kunde inte riktigt skriva ut hur stark den här historien var. För det var en skandal att ha en passionerad förhållande med en asiatisk man. Mm. Men jag älskar den, det är som att hon går tillbaka till den igen och skriver den sanna historien. Är det inte historien stora om det? Genombrott? Det är det stora genombrottet. Mm. Och den är helt fantastisk. Jag förstår verkligen att ni har valt den som en bok att diskutera för att man blir väldigt uppfylld av den när man läser den. Och jag vet inte, jag har läst den säkert 5, 6, 7 gånger. Man ser nya saker varenda gång. Vad är det du har fastnat för som är så speciellt i det här dramat? Hon är så på ett sätt skoningslös eller kompromisslös. Det finns något så här hårt i hennes sätt att skriva som är så icke-inställsamt. Den här unga flickan å ena sidan tycker jag är ganska självupptagen och utnyttjar situation. Det är inte så enkelt så att hon blir helt förblindad av den här rika äldre älskaren. Nej, det går utan hon har makt över honom. Precis, precis. Och det är det som gör att den här passionen är så där stark och svart för att det går liksom inte att dela upp i ont och gott eller överläge eller underläge utan det där rör sig genom hela boken. Han hämtar henne eller med limousin. Mm, och så åker de precis hon till går till en lägenhet. Precis, så åker de till en lägenhet där de då har sex och så. Mm. Hon blir av med oskulden där och sen, men det som är häftigt tycker jag och det som gör mig ledsen när jag läser den, alltså det är tung åtrå och sen blir man så ledsen att de bygger upp en egen värld där inne utanför det här hur ska en man och hur ska en kvinna vara. Jag är vit, du är kines. Allt det där går de bortanför. Men att det de bygger upp inte går att ta ut i världen. Man kan bara ha det, eller de kan bara ha det i ett slutet rum. Och de vet att det måste dö. Mm. Och jag kan inte läsa den utan att gråta. Nej. Sen är det så fantastiskt. Men det är det som är kanske det romantiska i hela, att det finns en sorg. Precis, den är otroligt, någonstans melankoli. Och sen är det också så att han faktiskt hör av sig många år senare. När hon bor i Frankrike så säger han bara det att det är fortfarande precis på samma sätt. Mm. Jag älskar det på samma sätt. Mm. Ja, nu är jag nästan gråta igen. Ska jag ta en som jag har gråtit mycket? Den har ni absolut läst också. Men om man inte gjort den så tycker jag man ska ta sig tid och läsa. Jag tror det är över 1000 sidor. Det här är en av världens kanske mest kända kärlekshistoria, Anna Karenina, som är skriven av Leo Tolstoj och är det kanske en av de mest berömda meningarna också i den här romanen, som ju alla lyckliga familjer liknar varandra, men den olyckliga familjen är alltid olycklig på sitt särskilda sätt. Mm. Underbart. Ja, och den har ju också blivit film flera gånger, men det som jag tycker är häftigt med den här, det är att förutom att det är en berättad väldigt mycket först ifrån Anna Kareninas perspektiv som går över alla gränser. Hon är gift med en ganska tråkig man. Mm. Men det är ett ordentligt äktenskap och han ser ändå till att hon har allt det hon behöver i överklass. Det är verkligen överklassmiljö. Och så träffar hon den här fantastiska unge officeren och greven. Mm. Och då får man läsa från samma händelse från olika håll. Mm. Och det tror man skulle bli ganska upprepande och tråkigt, men det är jättespännande. Mm. För det är ett sätt från olika vinklar. Ja, det där är en av världens bästa böcker. Ja. Det är så. Ja. Och så i fonden ligger hela tiden revolution, att man förstår att snart kommer det här livet som borgerskapet lever och överklassen lever att braka samman. Jag tycker det är så fantastiskt att när Tolstoj skrev den där, han började skriva om henne
så att hon skulle vara som, nästan som en skräckbild av en modern kvinna. Mm. Och sen under resans gång så blir han ju mer och mer intagen och förstår henne mer och blir nästan liksom förälskad i henne. Och det känns i boken att, liksom att hon är mer och mer empatiskt faktiskt skildrad. Mm. Innan vi går vidare med den här, för att den är ju värd kanske, för man vill ju verkligen få ska läsa den och inte bli avskräckt över att den är så tjock, den här romanen. Idag så känner ju folk det här med tiden och så, men det här är, man vill ju aldrig kliva ur den här världen sen. Nej, det är hemskt, den är slut. Ja, men vi har valt ett filmklipp och det är faktiskt inte den senaste filmen, utan det är Greta Garbo som ju väldigt mycket satte den här på kartan. Hon är Anna Karenina, den gjorde den här filmen 1935. I've been sitting in that house, watched. Night after night, we dine together in silence. He sits across the table and watches me. Cold, polite, merciless. I can't tell you what it's been. My darling. A prisoner with no hope of reprieve. And for me, too. Life has been dead, tasteless. Each day, I think... Days go by. Life goes by without you. Anna, you're not going back to him. I felt that just this once I had to see you. I had to come, Alexei. You're not going back to him. What shall I do? You're going away with me. Yes. Yes, Alexei. Don't leave me ever again. Suck, Greve Vronsky och Anna Karenina. Och det slutar ju så olyckligt, men det vet kanske de flesta. Ja, det är intressant, för i boken så är... Jag vet inte vad ni tycker om den här Vronsky. Alltså, först är han ju fantastisk, men under tiden hinner jag också tänka, vem ska du egentligen välja, Anna? Ja, så hinner man tänka, absolut. Ja, för det är inte klockrent. Och det är lite synd om den äkta mannen som ändå försöker verkligen göra rätt för sig, även om han är tråkig. Mm. Ja, och Vronsky är inte perfekt, alltså. Nej. Han gör en massa misstag. Sen tycker jag att det är som en... historielektion också, den är skiktad, så det är den här kärlekshistorien. Och sen lyckas Tolstoj ändå hela tiden väva in den här händelsen, hur det pyr underifrån bland bönderna och i arbetarklassen. Det är väldigt skickligt skrivet, måste jag säga. Så att den kan vi väl rekommendera. Jag kan bara, innan ni får rekommendera vidare, slå ett slag för de här som jag tycker var så fantastiska omslag. Det här är ett litet nystartat förlag som heter Novelix. Och det är en ung tjej som har startat. Och då gör hon ut precis nu ryska klassiker i novellform. Det tar ungefär 20 minuter. Mm. Man kan göra en liten bokcirkel och läsa en sån här på semestern varje dag. Och så träffas som vi gjorde i somras och snacka om den. Och här kan man smaka på Tjechov och även Tolstoj och Dostojevskij. Det finns formatet. Det finns massor med noveller idag som börjar komma. Det är så roligt att novell från andra förlag, så det har kommit ut. Det är lite nytt i Sverige att det har kommit tillbaka. Ja. Men det är så godis det där. Alltså, otroligt fint. Så att det är kul med noveller om man vill börja smaka på författare. Men ni får ta, vem vill fortsätta? Ska jag köra här? Ja. Då, när jag gick och letade efter den här bokhyllan, så såg jag att jag förstås har lånat ut den, vilket den alltid är utlånad. Så här, det här är Carson McCullers, balladen om det sorgsna kaféet. Amerikansk författare. Och hon skrev den 1951. Och det är en lite så här udda, fast helt fantastisk kärlekshistoria. Vi befinner oss i amerikanska södern. Där finns Miss Amelia. Och Miss Amelia, hon är en så här stor, resolut kvinna som gör det bästa brännvinet till attrakten. Hon går omkring i gummistövlar, hon snickrar, hon är bra affärskvinna och hon lever helt ensam. Fram till en dag då det kommer in en liten tvärhandshög puckelryggman in i den här stan. Och tar hennes hjärta, verkligen. Och han är fullkomligt odräglig. Han struttar runt, står det jämt. Han struttar runt där och hon plötsligt, som aldrig har brytt sig om någon, börjar så här passa upp honom och servera honom. Och mellan de här nu så utspelar det sig en kärlekshistoria med ödesdigra konsekvenser, ska jag säga. Ja. Men den är fantastisk. Jag blev jättesugen när jag hörde att du skulle berätta om den. Ja, och det är verkligen att hon har på ett ganska pessimistiskt syn på kärleken, för att
alla som älskar, enligt McCullers, tror jag är ensamma. Att alla är i sitt eget land, mm. även om man tror balladen att man är två. Balladen om det sorgsna kaféet. Balladen om det sorgsna kaféet, ja. Ja, härligt. Ja. Vad har du, Marie? Jag har en dåres försvarstal av Strindberg. Ja. det tycker jag är en av Sveriges, den svenska litteraturens, även om den skrevs på franska, men det är en av svenska litteraturens bästa. Varför skrevs den på franska? Han var rädd för att skriva den. Han ville slå sig in på franska bokmarknaden, han ville ju upp. Mm. Men han var också livrädd för att ge ut den i Sverige. Mm. Den handlar om hans äktenskap med Siri von Essen. Mm. Axel och Maria heter de. Och alltså den är omöjlig att inte dras in i. Han fick enorm kritik för att han var så grym. Och... Ja. Alltså han skriver den för att tvätta sitt lik innan den ska ner i jorden. Och nu har jag skrivit den här romanen, nu kan jag dö. Det är otroligt stora gester omkring den här. Och sen är det ju verkligen, han börjar tror jag med att ska skriva ner Siri von Essen. Men väldigt, väldigt snabbt, så, och det är det som är så fascinerande med boken, så börjar man ju tycka vansinnigt mycket om den här Maria. Och känner att, men heja Maria, stå på dig! Mosa den där axeln! Det är väl hans fantastiska begåvning att han kan se det från... Ja. Han har ju alltid betraktats som så kvinnofientlig, men jag tycker inte det. Jag tycker han kliver in i kvinnor också och kan se... olika, från olika håll. Ja, och här känner man igen sig båda. Man känner igen sig i Axel, man känner igen sig i Maria, man känner igen sig i Marias man. Alltså det, man vandrar in och ut i de här olika älskande, törstande, längtande människorna. Och den brinner. Det är liksom så mycket spänst och förskör i språket. Visst. Och det är Hans Levander som översatte den, ska jag säga. Men det känns som det är Strindbergs språk, faktiskt. Är det där en... För ibland så är folk lite rädda för att gå in i de här gamla klassikerna och man håller sig till sina deckare, det känns tryggt och bra. Ja, det är lite konstigt för att kärlek är någonting verkligen som alla delar. Ja. Jag tror man ska komma ihåg att klassiker har inte blivit klassiker för att de ska stå på hyllan och vara så fina. Utan det är ju just för att de brinner och lever och att vi hittar någonting fortfarande i dem. Annars så åker de ner i arkivet eller gömmorna. Alltså. Mm. Så att böcker förtjänar ofta. De har faktiskt gjort sitt jobb bra om de står kvar på klassikerhyllan. Det ska man komma Idag ihåg. Idag kanske det är ett krav på att man ska fastna direkt nästan. Ja. Annars lägger människor ifrån sig. Mm. Men många klassiker är ju sådana att man fastnar. Ja, precis, exakt. Man tittar på den där första meningen i Tolstoj till exempel. Ja. Är det så med den balladen också? Ja, den går jättesnabbt och den är ju så tunn också så att man läser den ganska fort. Ja, man är där på en gång och sen vill man inte släppa den. Hur börjar en dåres försvarstal? Ja, den börjar med, det här är en förfärlig bok. Ja, det är en jättebra första mening. Då måste man nästan fortsätta. Ja. Annars är ju Strindberg betraktad som att han inte kan förstå kvinnor. Tycker ni det? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Det som slår när man läser är just... Och vi hade bokcirkeln här också. Mm. Mm. Hur folk liksom sitter och bara ropar heja på Maria och tycker att det är hon som är ändå... Nej, han är väldigt... Och annars skulle inte det här vara intressant. Han går ju åt sig själv extremt hårt och ser den här streben som vill upp. Ta Maria från den här uppkomlingsmannen, dra ner henne, få henne till sin, sen kasta henne på sophögen. Alltså han är extremt självransakande i det här. Jag vet att Helena Bergström har sagt att spela Strindberg, tycker hon är så svårt och får sån ångest. Mm. Men Ibsen, då känner hon, han förstår verkligen vad det handlar om. Precis, men jag kan tycka att det är så mellan Strindberg och Hjalmar Söderberg, som man ibland också kan jämföra. Mm. Då är Hjalmar Söderberg faktiskt större för mig. Och den allvarsamma leken som kärleksroman är ju också helt fantastisk. Mm. Det får man ju faktiskt säga. Strindberg vevar ju på så mycket. Han tar ju så otroligt mycket plats. Man måste hela tiden så här... Man hamnar så himla mycket på åskådarbänk ibland, tycker jag, med Strindberg. Han är Gör du inte magnifik. Det när du läser Hjalmar Söderberg? Nej, inte lika mycket. Leken. För det är ju också en av Sveriges största kärleksromaner, får man väl säga. Ja, absolut. Och de är alltid lite sorgliga, måste de vara, annars blir de inte så stora. Verkar lyckliga som. Kärleksromaner, jag vet inte. Nej, jag tänkte faktiskt på det när vi skulle hit. Att nu ska vi se, finns det någon som slutar? Men alltså, Pappan och havet, okej då, vi går tillbaka. Ja. Kärn för de faktiskt, man ska inte, kanske inte ska berätta hur det går. Men så mycket kan vi ändå säga att
Alltså Muminpappan och Muminmamman, de skiljer sig inte. Nej, de klarar krisen. Hörrni, det får bli ett bra slut på det här, för att det är mycket olycka också i de här kärleksromanerna. Tack för att ni kom. Imorgon så kommer Johan Rabaeus hit. Ett annat väldigt bra drama såg jag i Amadeus på Dramaten. Men här så kommer han i filmen Tommy, där han är en riktigt grym typ. Han kan ju verkligen spela. Var kommer allt det där ifrån? Det ska jag fråga honom om. Missa inte det imorgon.